Hej. Du, kan man gå förbi här utan att du och dina kollegor ser det? Är det en anklagelse? Jag vet inte. Du vet, även jag måste gå på toaletten ibland och då kan ju någon smita förbi här. Den här mördade kvinnan, hon var inte inskriven i ert register. Och det var ingen annan som hade checkat in på rum 10 heller. Det är obegripligt. Varför är det obegripligt? Rummet står ju tomt. Det är väl bara att man går dit. Har du sett någonting? Nej. Du har inte gjort någon iakttagelse alls? Nej. Är du blind? Va? Jag frågar om du är blind. Men du behöver ju inte bli förbannad på mig. Du vet, jag har inte gjort något. Det har skett ett mord här på hotellet. Du verkar överhuvudtaget inte bry dig, så man kan ju ta med fan tro att du både döv och blind. Har du sett någonting, frågar jag dig. Sett och sett. Det stod någon där ute. Det stod någon här ute? En man. En man. 30? 40? Han hade mössa. Han hade mössa? Jag såg honom här genom fönstret. Han såg upp mot fasaden. Han stod där en bra stund och bara glodde. Och han hade en mössa. Gick han in? Nej. Du jobbade här för 18 år sedan. Kommer du ihåg att det var en kvinna som försvann från det här hotellet? Jag arbetade inte den kvällen. Var det allt?